God kväll. Har de senaste 10-15 årens debatt om sexuella övergrepp äntligen fått oss att förstå vidden av dessa problem? Eller befinner vi oss mitt i en modern variant av forna tiders häxprocesser? Under de senaste åren så har intresset allt mer fokuserats kring frågan om bortträngda minnen. Minnen av sexuella övergrepp i barndomen som trängs bort så att offret inte har en aning om vad som har hänt. För att sen i terapi eller i form av plötsliga blixtminnesbilder komma tillbaka 10, 20, 30 år senare kanske. Den här teorin har lagt grunden för en miljardindustri i USA med terapeuter, terapiformer, rader av böcker, tv-program och till och med långfilmer har gjorts utifrån detta. Nu har också en motrörelse bildats som menar att i de flesta fall så handlar det här om konstruerade minnen. Man menar att det är terapeuterna som bär ansvaret, att det handlar om ett slags hysteri. Frågan är allvarlig. Människor som utsätts för sexuella övergrepp får djupa ärr i själen. De som blir oskyldigt anklagade likaså. Vi har visat två långa dokumentärfilmer, amerikanska sådana, om det här fenomenet bortträngda minnen. Och vi ska nu följa upp filmerna med en svensk diskussion. Först några citat ur dokumentären. The recovery therapist tends to view problems in terms of a presumed history of abuse. And so by looking for abuse, expecting to find abuse, it's no surprise when they uncover abuse. I think it was psychologist Abraham Maslow who once said that if the only tool that you have is a hammer, then everything around you begins to look like a nail. I didn't have any memories until I was over 60 years old. I didn't have any memories until both of my parents died. And they were so powerful. My father started molesting me when I was an infant. And he stopped when I don't even know when he stopped. The abuse was extreme. I was physically beaten. Both my mother and my father molested me sexually. I was put into a wooden box that was a punishment box. Therapists believe these stories because they are taught to believe philosophically, therapeutically, that in order to help your patient, you have to believe them. He sent me out to prostitution when I was about 8 or 9. And so what we find out is that as the person becomes increasingly immersed in the belief system that abuse happened, and then with each subsequent session, they're encouraged to recover more detail and more detail and more detail. And now the therapist is getting immersed more deeply in the beliefs too, at which point it's hard to tell who's hypnotizing who at this point. Now we watch the allegations week by week grow and grow and grow. So what might have started out as a simple experience of sexual abuse, by weeks later, it's satanic ritual abuse. Our dad killed the pizza delivery guy and made us eat his gallbladder, and the stories just get more and more bizarre. What I've been remembering is a lot of torture by my mother and my grandmother and two uncles and the group that they were involved in. They tortured children and sometimes they killed them. Ulla Wiggen, du är ordförande i Riksförbundets psykoterapicentrum och du är terapeut själv. Hur många svenska terapeuter arbetar med den här sortens metoder som vi har sett i de här filmerna som för att få fram bortträngda minnen? Jag känner faktiskt inte till en enda psykoterapeut som arbetar på det här sättet. Det innebär inte att det inte skulle finnas i Sverige. Men det är inte vanligt. Regressionsterapi, att man får patienterna att, så att säga, agera som barn för att komma ihåg vad som hände som barn. Det förekommer inte i Sverige. Jag kan inte säga att det inte förekommer, men jag känner inte till det. Mm. Det är ingenting som är vanligt eller någonting man utbildas för på de gängse psykoterapeututbildningarna. Det kan jag säga. Börje Lassenius, du är medicinalråd. Du är också ansvarig på Socialstyrelsen för psykiatrifrågor. Den här sortens terapi som har behandlats i de här filmerna, är det bra terapi som bygger på vetenskaplig grund, tycker du? Nej, det tycker jag inte alls. Man blir ganska förskräckt om man ser de här filmerna och skakad över vad de visar för verksamhet. Och
man får ju hoppas att det inte förekommer så ofta i vårt land. Jag håller med Ulla om att jag tror att våra utbildade psykoterapeuter sällan sysslar med sånt här. Men vi vet ju att det har funnits fall då terapeuter har gått in, i synnerhet när det gäller barn, väldigt aktivt för att få fram deras minnen från händelser som man har trott att de har varit utsatta för. Så att det gäller att vara uppmärksam på de här problemen. Är det just det som du är kritisk mot när terapeuten går in och är aktiv? Alltså? Ja, att man så att säga försöker suggerera någonting som inte... Då är det risk att man får fram uppgifter som inte är sanna. Mm. Sven-Åke Kristiansson, du är minnesforskare vid psykologiska institutionen vid Stockholms universitet. Här i Sverige så anses väl du vara den, ska vi säga, vetenskapliga garanten för att bortträngda minnen i den här betydelsen existerar. Finns det bevis för bortträngda minnen? Ja, när jag säger att det existerar så säger jag att vi har sett fall där personer har blockerat bort minnen som senare kan återhämtas. Det är ovanliga fenomen. Det är inte som man har sett i de här filmerna att det förekommer rikligt, men det existerar. Men det, du tror att det, eller menar att det existerar i den betydelsen att något kan hända när man är väldigt liten och att minnena sen kan återkomma väldigt klara när man är vuxen och rent av gammal? Ja, min definition av det här, det finns olika begrepp, bortträngning, dissociation, isolering av minnen. Jag tänker mig att ett barn kan vara med om någonting obehagligt under sin tidiga utveckling. Och för att skydda sig mot de här händelserna så kan man isolera dem, inte tänka på dem så att de till slut faller bort i någon slags glömska, egentligen en normal glömska. Tänker man inte på en händelse, bearbetar man inte den och så vidare, så kan den så att säga separeras ut från andra händelser och upplevelser. Och det blir få kontaktvägar till de här upplevelserna. Och med tiden då så isoleras de mer och mer. Det innebär inte att de försvinner bort i systemet, men oftast är det någon form av aktiv glömska. Man håller det här ifrån sig. Och sen senare i livet så kan man då få framplockningsinformation eller ledtrådar så att man påminns om det här. Det kan ses som ett separat fall av normal glömska egentligen. Vi bär på en väldig massa minnen som inte har en omedelbar åtkomlighet till. Va? Men de finns registrerade och lagrade i vår hjärna. De kan plockas fram igen? De kan plockas fram om vi till exempel vistas i återvänd till en barndomsmiljö. Det behöver inte vara en traumatisk händelse, men vi återvänder till en barndomsmiljö och vi får se ett hus, en trädgård eller någonting sånt där. Vi får ledtrådar och då kan vi helt plötsligt bli medveten om att det där är ett minne som jag aldrig har tänkt på. Om vi håller oss till just de här bortträngda minnena av sexuella övergrepp. Germund Hässlöv, du är universitetslektor i neurovetenskap i Lund. Jag är inte riktigt säker på att jag vet exakt vad det innebär, men du är hjärnforskare och populariserar det lite grann. Tror du på bortträngda minnen i den betydelse som det har framkommit i de här filmerna? Nej, det gör jag inte, men som Sven-Åke Kristiansson säger, man ska vara noga med definitionerna här, och jag menar att det finns ganska många fenomen som lite grann liknar det de här människorna gör gällande är bortträngning och som man därför lätt förväxlar. Många tror, många har erfarenhet av till exempel att man, som du säger, håller ifrån sig obehagliga händelser därför att ångesten är svår till exempel. Men då vet man ju ändå om dem. Det är ju inte detsamma som att man tränger bort de här sakerna och att de sen finns kvar i minnet, men vi har ingen aning om det och sen kommer de fram långt senare. För mig är alltså detta en biologiskt väldigt underlig teori, därför att vi har vår minnesförmåga för att vi ska kunna lära oss av erfarenheten. Vi ska lära oss vilka situationer, vilka personer som är farliga och som vi ska undvika i framtiden. Det är därför vi har vårt minne. Att vissa minnen är ångestladdade, det kan man likna vid en alarmsignal som hjärnan har konstruerat också för att vi ska hålla oss undan ifrån de farliga situationerna. Om man då postulerar en mekanism som bortträngning här, Då antyder man att naturen först skulle ha konstruerat en komplicerad alarmsignal för att varna oss för farliga personer och situationer. Och sen så bygger man en ljuddämpare på den här alarmsignalen så att den inte ska störa oss. Det är för mig väldigt konstigt. Det blir ännu underligare sen när terapeuterna, för de säger ju att den här bortträngningen är till för att vi ska skydda oss från ångest. Men om vi nu har en mekanism som är till för att skydda organismen,
Varför ska terapeuterna sen ge sig in och sabotera den här mekanismen? För mig är detta en virrig teori. Alltså. Mm. Vi ska återkomma till det sen. Claes Borgström, advokat, försvarar i många uppmärksammade mål de senaste åren. Menar du att bortträngda minnen duger som bevis i en rättegång? Alltså i Sverige är det så att vi har det man kallar för fri bevisprövning. Så att allt som man får in i en rättegång är bevis. Det kan vara lite förvirrande ibland, därför många människor menar med bevis någonting som binder. Men i rättslig mening så är allting som förs in i en process bevis. Och sen är det domstolens uppgift att värdera bevisen. Och då kan man ju säga att enbart ett så kallat ett återkallat minne på det här sättet, om det nu är möjligt, kan inte duga, i princip i varje fall, för en fällande dom mot en förnekande person. Utan det, i alla fall inte i vårt land, som tur är, får man väl säga. Utan det krävs då annan bevisning som stödjer ett sånt, en sån minnesbild. Antingen man måste kunna binda den här misstänkte till en viss plats då kanske, eller det finns, det är ju naturligtvis väldigt svårt, men alltså enbart att någon säger, nu minns jag att för 25 år sedan eller 24 år sedan så gjorde du på det här sättet med mig. Nej, det har jag inte gjort, säger den som blir utpekad. Då räcker det inte alltså som bevisning för en fällande dom. Mm. Lilian Örsten, journalist på Dagens Nyheter. Du har skrivit i tidningen en del om den här typen av problem eller närrelaterade problem. Du är också författare, kommer ut med en bok där du har granskat de senaste årens olika fall av sexuella övergrepp eller påstådda sexuella övergrepp. Du jämför med häxprocesserna. Hur passar bortträngda minnen in i den beskrivningen, tycker du? Ja, det kan ju låta konstigt för en del att man jämför med häxprocesser, eftersom vi vet ju att häxor fanns ju inte. Men när man börjar titta närmare på den tidens dokument och bekännelser så slås man av likheterna. Att det gick att suggerera fram upplevelser av att de hade varit med om sabbater med djävulen och så vidare. Det kunde man göra på 1600-talet. Och sen var det också hela klimatet var suggestivt. Det hade predikades i kyrkorna, det dundrades i kyrkorna om djävulen och helvetet och att det fanns överallt häxor runt omkring dem, så det gällde att hålla ögonen på dem. Det finns många likheter. Dessutom så påverkade ju det även rättsprocesserna så småningom, och det kanske vi kommer in på sedan. Mm. Menar du att det förhåller sig på samma sätt, eller har förhållit sig på samma sätt nu i Sverige under senare tid? Ja, alltså det beror ju på hur pass stor omfattning du får, men jag kan ju säga att jag vet att det finns terapeuter som arbetar liknande som på det vi har sett. Det har slagit mig att det är vanligare än vad jag trodde att man får upplevelser av att ha varit med om någonting genom terapi. Och dessutom hela klimatet. Det här med att man går i gruppterapi och man läser, det sprids böcker om från USA om hur man lär sig minnas och så vidare. Mm. Så lite likheter finns. Vi ska ta och bena upp det här lite grann bit för bit. Men om vi börjar med så att säga, var vetenskapen står då om bortträngda minnen. Här har vi två vetenskapare med olika uppfattning om vi ska tro på bortträngda minnen eller inte. Besvärar det dig att andra åberopar dig som expert för att, så att säga, hävda att det här är en vanlig företeelse och att så här fungerar det? Att man kan minnas sexuella övergrepp från långt bak i tiden? Jag har inte hävdat att det här är en vanlig företeelse. Tvärtom så säger jag att det är ovanligt. Så jag håller med här, alltså att i normalfallet så minns vi det som är obehagligt för oss, som skadar oss. Det är en överlevnadsmekanism i det. Men det finns också ett överlevnadsvärde i att hålla ifrån oss det som är obehagligt. Ursäkta att jag avbryter en gång. När du säger ovanligt, hur ovanligt? Jag menar, kan du förvänta dig att hitta ett sånt här fall om året i Sverige, eller är det att ta i för mycket? Det är svårt att ge en sån uppgift. När jag har studerat de här fallen då, som jag tänker på för min egen erfarenhet, så är ju det personer som jag har kommit i kontakt med via andra personer. Att man vet att jag är intresserad av att studera hur minns vi traumatiska händelser.
Så att det är ett fåtal fall som jag har kommit i kontakt med här i Sverige. Va? Men du har en annan förklaring än den som psykoterapeuter oftast ger. Nämligen, de har en teoretisk bakgrund som bottnar sig i vad Sigmund Freud en gång har sagt. Mm. Du har en annan slags vetenskaplig förklaring. Begreppet bortträngning eller repression, det är ju nära, det är kopplat till den psykoanalytiska teorin. Och många tänker då på det här fenomenet att blockera bort och sen återhämta utifrån den teorin. Va? Men det finns ju begrepp som dissociation, att man separerar ut och håller ifrån sig händelser. Det kan vara mer eller mindre aktivt, så att säga. Va? Och det var det jag talade om inledningsvis. Ge ett exempel. I den första filmen så är det en flicka som mamman pratar med. Hon undrar vad hon har haft för sig med pappan här. Och flickan berättar om ett sexuellt övergrepp. Mamman pratar med pappan och han bekräftar vad flickan har sagt. Och sen så bestämmer sig mamman att det här ska hon inte prata med flickan mer om, utan om hon så att säga lägger locket på så kommer det här säkert att försvinna. Och man kan tänka sig att den här flickan, hon tänker inte på den här händelsen kanske så mycket, utan håller den ifrån sig då, va. Och sen så långt senare i livet så konfronteras hon med information relaterat till den här händelsen, och då minns hon det här plötsligt. Jag ser inte det som ett så väldigt konstigt, men vi vet ju inte, vi kan ju inte forskningsmässigt veta hur mycket hade hon tänkt på det där eller inte. Men de som hävdar förekomsten av de här bortträngda minnena, de brukar ju tala i termer som att det ligger lagrat någonstans i kroppen, det finns i våra celler och plötsligt så finns det bara där väldigt tydligt. Ja, det fanns en terapivariant så som gick in på det, och det tyckte jag lät konstigt, utan att minnen kan ju ta sig i olika uttryck, va? Jag har nämnt kroppsminnen. Det är inte så att vi bara enkom har kroppsminnen för en händelse, utan vi kan tänka på eller representera den här händelsen på olika sätt via våra känslor, kroppsliga yttringar och så vidare, va? Men det betyder inte att alla de här är bortträngda, utan man kanske håller dem ifrån sig. Man vill inte prata om det. Mm. Och jag är ju svårt att studera det här. Jag menar, det finns ju andra fenomen, kopplingen mellan stark känslomässig stress och minne, som vi kan studera och få fram orsakssamband emellan. Va? Bevisa att ju starkare stress, desto bättre minne. Det här är väl ett riktigt stort problem för alla minnesforskare som ska titta på sånt som hände för länge sedan. Jag menar, hur skiljer du ett äkta minne från ett falskt minne? Hur vet du vad som är sant eller fel? Det är svårt, va? Vi får tala om sannolikheter helt enkelt. Vi får titta på hur den här personen minns. Vi får titta på symptombild. Vad finns det för andra yttringar som skulle kunna kopplas till den här typen av minnen och så vidare, va? Mm. Ja, men Teslo, du håller inte med om den här bilden, vet jag sen tidigare. Ja, alltså både ja och nej. Man, det är klart att jag har också sagt att man kan hålla saker ifrån sig. Att man tänker inte på saker som är obehagliga. Men det är en väldig skillnad mellan att förtränga eller borttränga så att man inte vet om det. Alltså många av de fall det här gäller, det är ju människor som då påstår sig ha varit våldtagna mer eller mindre regelbundet varje vecka i flera års tid. Eller bevittnat att pappa har mördat någon. Och det är en kolossal skillnad på det och på de här lite mer bagatellartade fallen som det första fallet som var med i det här tv-programmet som du nu hänvisar till. Man ska komma ihåg att många av de här upplevelserna behöver inte vara så oerhört traumatiska. Ett barn förstår ofta inte den sexuella innebörden av det som vuxna tycker är ett hemskt övergrepp. Och väldigt många barn berättar ju om det här ganska spontant på ett sätt som väcker fasa hos de vuxna, men som för barnet kanske är en bagatellartad händelse. Annars skulle ju barn få svåra trauman av att bli läkarundersökta eller att man byter blöjor på dem eller någonting, och det blir de ju inte. Så att många av de här ganska så bagatellartade händelserna kan ju barnet faktiskt helt enkelt glömma bort. Men det är någonting annat vi talar om. Alltså om jag får ta en liknelse då, inte sexuell händelse. Har någon människa varit med om att en anhörig, till exempel någon man känner, har varit med om en oerhört svår händelse, låt oss säga en bilolycka där en anhörig dör eller någonting sånt. Och så träffar man den här personen som varit med om detta och beklagar sorgen, och så säger vederbörande, vadå, jag har inget minne av att det har hänt någonting, de lever allihopa. Sånt här ingår inte i vanliga människors livserfarenhet. Jag tror också man ska ha klart för sig när det gäller det här talet om minne och minnesforskning, att alla människor har en ganska omfattande erfarenhet av hur det är att minnas, och de har erfarenhet av anhöriga och vänner och bekanta som minns. Den erfarenhet, den föreställning som de flesta människor har om minnet, den är inte så alldeles felaktig. Så jag skulle nog våga säga att man kan i rätt hög grad lita på det sunda förnuftet när det gäller de här frågorna. Mm.
helt enkelt. Men är det inte väldigt mycket teorier här? Alltså, antingen så har man en teori som bygger på det du säger, också en teori som, säger, som talar om motsatsen, att man kan tränga bort minnen och återfå dem senare. Är det ena finns... eller det andra bevisat? Ja, men, alltså... Var står vetenskapen? Är ni överens inom vetenskapsvärlden? Nej, det tror jag inte man kan säga. Utan man kan väl säga så här att det har pågått forskning under väldigt lång tid för att påvisa effekten, eller att påvisa själva mekanismen bortträngning. Mm. Och det finns då många experiment som kan tolkas på det sättet, men de kan också tolkas på andra sätt. Mm. Och det råder ingen riktig enighet om det här. Jag skulle vilja säga att ganska många forskare idag skulle våga säga att det kan vara så, men det finns inga bevis för det. Mm. Och flera av dem... Håller du med om detta, att det finns inte bevis för det ena eller andra? Ja, men inte med den formen att vi kan utsätta en person för en traumatisk händelse och sedan studera vad som händer över tid. Vi kan inte försätta personer i den situationen, utan vi måste titta retrospektivt bakåt. En person som inte minns en händelse. Hur har det sett ut? Vad är det för typ av upplevelse den personen har haft och så vidare? Låt mig kommentera. Jag tycker att det är väldigt farligt att säga att det här är bagatellartade händelser. Det är exemplet som jag gav här inledningsvis. Den här flickan som har varit utsatt för det här övergrepp från pappan. Vi vet ju inte om det har förekommit tidigare. Att mamman råkade fråga just vid den här tidpunkten. Dessutom så kan ju en sån här upplevelse bli mer traumatiserande över tid, va? När barnet liksom börjar tänka på varför säger jag inte ifrån och så vidare. Va? Man lägger skuld och skam på sig själv. Så att effekten av en sån, som du tycker då, bagatellartad händelse, att den inte var traumatiserande. Jag håller med om att barnen kanske inte omedelbart ser det här som ett sexuellt trauma. Man tror att pappan vet vad som är bäst och så vidare. Men så småningom börjar man bli medveten om att det här är någonting som är skamligt och skamfyllt och så vidare. Va? Och då kan den här traumatiseringen växa över tid. Det betyder inte att man blockerar bort det. Jag bara säger det att det är trauma i sig också, va? Som kan komma över tid. Börje Lassenius, du ville komma in här. Jag tänkte att det finns ju fall av psykogen amnesi. Så när människor plötsligt bara tappar minnet på grund av att de råkar ut för någon väldigt obehaglig händelse. Och så irrar de omkring kanske flera dagar utan att veta var de finns och dyker upp, ja, på en psykiatrisk mottagning eller psykiatrisk klinik de hamnar. Och de har glömt bort vad de heter och vem de är och var de bor och annat sådant. Vissa minnen har de kvar, men de kan så att säga förlora viktiga saker och så dyker det upp igen när... Men då talar vi om kortare tidsperioder. Det är ganska korta tider, ja, det handlar om. Men jag ville bara påpeka att det finns ju minnen på detta sätt som... Från andra sammanhang. Ja. Från krigsoffer, ja. Tortyr, våldtäkter. Och jag vill säga två saker ändå får chans. Det ena är det här som Sven-Åke Kristiansson fick frågor på och var inne på. Hur man så att säga har möjlighet att kontrollera i efterhand riktigheten. Det går ju i princip inte. Men vad Sven-Åke gjorde här nu var att du tog upp ett fall ur den här filmen där den här flickan skulle ha blivit utsatt av sin far, och som en bekräftelse på att det verkligen hade ägt rum så refererade du till att mamman påstod att pappan för henne erkände. Jag menar, det ligger i alla fall långt under den nivå på bevisning som jag kräver. Jag menar, hon kan ju ha hittat på det, inbillat sig, och jag behöver inte gå in på det, det finns massa möjligheter. Så det är ju naturligtvis leder ingenstans. Men jag vill säga en sak till, att jag blir ju glad när jag hör Ulla Wiggen säga, även om Lilian Hörström säger att det inte är riktigt så, att det inte är många som jobbar på det här sättet. Jag vill bara understryka, det här är ett amerikanskt fenomen som kanske sprider sig hit, va? Men något så oerhört typiskt för det samhället tycker jag man sällan har sett, alltså. För det hänger ihop, alltså. Det, jag menar, inte bara, jag vill alltså anlägga inte bara en psykologisk aspekt, men det är en samhällsstrukturell fråga också i botten. Mm. Det är ett lyckosamhälle. Be happy. Mm. Och så kommer de här människorna i 20-25 års åldern och säger, jag är ju inte lycklig. Och sen så vill man det och så går man dit och så får man en förklaring som ligger utanför en själv dessutom. Mm. Vi ska återkomma till det där alldeles strax, Lars. Det är några till som har viftat som inte har yttrat säkert mycket. Lilian, varsågod. Det var det du säger, visst kan man glömma och visst vet vi att det finns fall av amnesia, men det här är ju, handlar ju om när man kommer till terapi så kanske det börjar med någon enstaka händelse, sen växer det. Det är det som är det typiska för de här, att det växer. De har varit med i satanistiska kulter och så vidare, och så småningom har de ju fått multipla personligheter utvecklade, så att de blir ju traumatiserade. Därför att teorin är att man blir frisk endast genom att återuppleva det som man förmodas ha varit med om.
Ja. Det är många som är ivriga vill komma in, men jag tänkte just på det här med att, det här, att filmen visar något typiskt amerikanskt. Det är ju så att, att vid sidan av legitimerade psykoterapeuter och så att säga sjukhusens mottagningar och så, så finns det ju numera en rik flora av andra terapiformer och terapeuter. Enligt vad de själva berättar så strömmar klienterna till en statlig utredning för en tid sedan, räknade med omkring 1 miljon besök per år hos alternativmedicinare dit de här terapeuterna räknas då. Jag talade med en kvinna som heter Helena Arvas som är ordförande för Rosenterapeuternas förbund i Sverige. Hon berättar om en lavinartad ökning av antalet klienter. Det är en snabb terapi, säger hon. Vi går genvägar, det ökar intresset, berättar hon om Rosenmetoden som till det yttre mest liknar en mild massage. Vi arbetar inte mekaniskt med händerna, utan det handlar mer om att vi kontaktar den här spänningen i musklerna, och det i sin tur kan leda till en, eller leder till en kroppsmedvetenhet hos klienten som på det viset också får kontakt med kanske känslor och företeelser, kanske minnen ifrån tidigare som finns lagrade i musklerna. Vi påstår frankt att det är så. Låt säga 10% upplever konkreta minnen som har varit bortträngda. De övriga på en flytande skala då återupplever diffusa känslor. Ibland kan de sätta ord på känslan och ibland inte ens det. Utan så småningom ändras uppfattningen om olika saker. De ändrar sina attityder och ändrar sina livsmönster. Mm. Du sa tidigare när vi talades vid att väldigt många av dina klienter är före detta incestoffer. Mm. Hur många ungefär? Åh, svår fråga. Men kanske 1 av 10 har varit med om incest. Vilka är då klienterna? Är det män eller kvinnor? Vilka är det som kommer hit? Ja, det är nog övervägande kvinnor. Det kanske är 1 av 5 är män eller så. Varför är det så många kvinnor? Jag tror att det här är en så specifikt känslomässig terapi, eller upplevs av många som det. I artiklar talas det mycket om känslor hela tiden. Och jag tror att det ligger närmare till hands för kvinnor. De är mer intresserade av att botanisera bland sina känslor än män kanske. Jag har räknat lite grann utifrån vad Helena Arva sa. Det finns ungefär 200 aktiva rosenterapeuter i Sverige. Ungefär 40 individer tar emot genomsnittligt per terapeut. Det blir med 10% som skulle ha incestbakgrund. Ungefär 800 incestfall per år som bara de här rosenterapeuterna kommer i kontakt med. Det finns också andra terapier, friandning och så vidare, som berättar om liknande erfarenheter. Är det här, Lilian, vad du har stött på också när du har talat med folk? Jag har stött på en del som har gått på rosenterapi, ja. Men det är ju inte bara det. Även många gånger går de ju på flera terapier samtidigt, och det tycker jag verkar väldigt konstigt. Och de kan alltså gå hos en som jag uppfattar som seriös terapeut. Och sen går de samtidigt på rosenterapi och på någon annan typ av kroppsterapi och bildterapi. Och bygger upp en ny verklighet, och sen kommer de till sin seriösa terapeut då. Men alltså, nu vill jag bara säga att jag tror att majoriteten av terapeuterna är seriösa, så det är inte så. Mm. Men i alla fall. Och den seriösa terapeuten säger, ja, jag vet ju inte vad, om det är sant eller inte, och så fortsätter de, för att de ska ju för att en behandling ska kunna fungera så måste ju de ha förtroende för sina patienter, och patienten måste känna att de har förtroende vice versa. Mm. Men det här, det är ju tycker jag, om jag vore en seriös terapeut så skulle jag tycka att det var en kontraindikation att de springer till en massa andra samtidigt för att gräva fram de här. Ulla Wegen, den här rosenterapeuten som jag talade om, hon berättade också att det var inte alls ovanligt att deras klienter gick dels hos en psykoterapeut som skötte pratet, och så gick de till rosenterapeuterna som skötte kroppen. Och många minnen kommer alltså fram. Jag räknade ut matematiskt att det är åtskilliga 100 incestminnen som kommer fram hos rosenterapeuterna. Bekymrar det här dig? Eller tror du att det är sant? Jag har ju inte någon överblick rent generellt hur det här ser ut. Men jag tycker att det är väldigt ovanligt att personer som går hos en legitimerad psykoterapeut också parallellt går i en annan terapi. Många av mina kollegor ställer det kravet att
går du här så går du här, och vill du gå en annan terapi så kan du göra det, du får välja. När folk kommer till legitimerade psykoterapeuter, ja, är de medvetna om det här fenomenet bortträngda minnen? Det har ju skrivits en hel del i massmedia om det, och jag tycker att jag på senare år möter någon sån fråga hos en del terapeuter, hos en del patienter. Vad kan jag ha varit med om som jag inte alls kommer ihåg? Det måste ju varit någonting väldigt speciellt eftersom jag mår så dåligt. Min erfarenhet är den att vart efter terapin framskrider så börjar patienten få känslomässig kontakt med det som de faktiskt minns. Och förstår att det är det som gör att de mår så dåligt. Man behöver inte hitta någonting annat. Men det är som om man vill liksom förskjuta fokus till någonting annat, någonting obegripligt. Det kan inte vara det här jag kommer ihåg. Men ofta är det ganska tråkiga saker som har hänt. Sven-Åke Kristiansson, du har visst att vi kommer. Jo, personer söker förklaringar till psykisk ohälsa, depression eller vad det nu kan vara. Och det är klart att de påverkas av de skriverier som har varit och böcker som har givits ut. Och det här med sexuella övergrepp, det har ju kommit i fokus under 80-talet. Vilket är bra, därför att man uppmärksammar den här problematiken som har så att säga varit nedtystad under många år. Men sen har vi en annan effekt av det här då. Att är all psykisk ohälsa kopplat till sexuella övergrepp? Eller hur stor del av det? Och då finns det ju en del terapeuter som har tagit fasta på just den typen av upplevelser och problematik. Va? Och har det som huvudhypotes att psykisk ohälsa eller depression då kan härstamma från sexuella det övergrepp. Det har vi i Sverige också. Det tror jag finns sådana. Och det är ju en jättefarlig situation och en skadlig situation. Och i de här amerikanska programmen där ser vi ju till och med att personer belönas för att komma fram med upplevelser, känslor och sexuella övergrepp. Mm. När du hör en sån här siffra som att flera hundra nyupptäckta före detta bortträngda incestminnen i Sverige varje år, förvånar siffran dig? Ja, nej, det tror jag inte alls. Det ser vi inte i minnesforskning. Och jag menar, minnesforskningen, den bygger ju inte bara på sexuella övergrepp. Den bygger ju på andra typer av trauman. Krigsoffer, personer som våldtas i vuxen ålder och så vidare. Va? Alla former av trauma. Och vad vi ser där, vi har ett gemensamt mönster. För de få personer som blockerar bort de här händelserna och när de sedan återvänder, så ser vi ett visst mönster i på det sätt de minns. Va? Det är det jag utgår ifrån. Det är ovanliga. Ja, men här ska du ha lyftat upp. Ja, jag vill återkomma till den här frågan som vi pratade om innan. Alltså jag vill inte utmåla som jag försöker bagatellisera sexuella övergrepp mot barn. Verkligen inte. Vad jag ville säga är bara det att ganska ofta så anför man själva det förhållandet att man vet att ett övergrepp har ägt rum och att det sedan är bortglömt som ett bevis för att en sån här borträngningsmekanism finns. Och det menar jag, det kan man inte göra, därför att det är inte självklart att alla de här övergreppen verkligen är traumatiska för barnen. Jag vill också säga en annan sak, att det finns olika uppfattningar här. Alltså det finns väldigt många forskare som tror att det finns någonting som vi kan kalla bortträngning. Det finns också ganska många som inte tror det. Jag såg i referenslistan i Sven-Åke Kristianssons bok, jag kunde direkt hitta sex namn där personer som offentligt har tagit avstånd från den här teorin. Men om man har olika uppfattningar här så är det ju ändå så att bevisbördan måste ju ligga på de terapeuter som hävdar att de här bortträngningarna finns. Och det räcker då inte ens med att man hänvisar eller påstår att bortträngning existerar, utan man måste visa att det är den mest sannolika förklaringen i det enskilda fallet. Bevisbördan ligger alltså inte på oss skeptiker, utan den ligger på de som påstår att det här är möjligt. Mm. Och att det är den sannolikaste förklaringen och sannolikare i det enskilda fallet än att det här är suggererade, fabricerade minnen. Lilian Öhrström. Ja, det vill jag verkligen hålla med om. Vi i media har ju skrivit mycket om det där. Ja, har tidningar och radio och tv ett ansvar här också? Just precis vad det jag ville komma till. Att visst är det bra att det har uppmärksammats, och visst var det fel att man inte erkände när sånt här hände förut eller försökte trycka ner det. Och kanske till och med göra offret medskyldigt. Men det har ju gått från ena ytterligheten till den andra. Det har ju liksom förts fram siffror om 10% av alla kvinnor eller alla barn, eller till och med 20%, och nu var det senast 4%. Det är inte någon bevisad statistik som förs fram helt okritiskt. Och det här skapar ju naturligtvis ett klimat. Vi vet inte hur vanligt eller ovanligt det är.
Och det är ju inte heller bra. Och jag tycker en annan sak, jag vill bara säga det innan, att någonting som skrämmer mig med det här, den här ytterligheten som jag hamnat i på sista tiden, det är att det är någon slags totalitär stämning som skapas. Och det fanns vissa saker i de här filmerna som påminner mig, eller jag var inte med om nazismen, men jag har ju sett journalfilmer från Macht och Übernahmung. Alltså där människor var lyckliga och kastade blommor till ledaren, för de hade liksom trodde de ville vara med om det här. Det var en ny rörelse som de ville vara med om. Det är fruktansvärt. Och sen fick de inte komma med kritik när de såg vad det var för hemska saker som hände. Det är ju så det är här också. Det tycker jag är skrämmande. Mm. Att den som kritiserar det här blir ansett vara någon slags... Nu blir jag upprörd, känner jag. Kanske ska ta det lite lugnt. Sven-Åke Kristiansson, väldigt kort nu då, för vi ska in på andra frågor också. Jo, detta att det förekommer dåliga former av terapier, va? Mm. Det är en dumhet. Va? Men det ska inte bemötas av någonting annat dumt, att inte fenomenet i sig existerar. Och jag vill bara referera till American Psychological Association. De har just tagit fasta på den här polariseringen i media och skapat då en kontaktgrupp mellan kliniker och från den akademiska psykologen. Och de menar ju att de slår fast i 100 000 medlemmar och säger att fenomenet existerar, men det är väldigt ovanligt. De allra flesta fall så minns man övergreppen. I Sverige har vi inte 100 000 i alla fall. Claes Borgström, du ville komma in här. Jo, ja, dels vill jag, när man börjar tala om bevisbörda så vaknar jag ju naturligtvis till lite. Va? Men det finns alltså en rättssäkerhetsaspekt på det här. Både ur barnets... eller sedan när det har blivit vuxet, både ur den individens synvinkel och ur den utpekade förövarens synvinkel. Och det som är så väldigt speciellt med den här problematiken, för det är självklart att jag har i alla fall utgångspunkten att det förekommer sexuella övergrepp mot barn. Men de som verkligen utsätts för det, de får ju ingen som helst hjälp när en lavin startar på det här viset. Och det är också så att man kan inte försvara sig mot det. Den som blir utpekad kan inte försvara sig, för han kan bara säga att jag har inte gjort det. Och då får man ju höra att det är ju det typiska svaret för den som är skyldig. Det bara råkar vara det typiska svaret för den oskyldiga också. Och barnet, eller den här vuxna människan som då har en psykisk ohälsa, om det bibringas uppfattningen att det beror på en händelse som inte har ägt rum, så har man ju alltså också skadat den individen ytterligare genom att påstå på det viset. Så att det är ett jätteproblem, tycker jag. Det skadar väldigt, väldigt många människor, och jag kan inte riktigt se hur man ska komma till rätta med det, mer än att man måste ta ett mycket större ansvar naturligtvis bland de som sysslar med de här frågorna. Som advokat, som jurist, det brukar ju hävdas i den här debatten att det också är vanligt att man kommer med falska anklagelser därför att man tror att man kan vinna någonting på det. I vårdnadstvister, mamman anklagar pappan för övergrepp för att vinna vårdnaden om barnet. Har du som advokat någon erfarenhet av detta? Kan det vara så? Är det så? Är det vanligt? Jag har en uppfattning som inte är vetenskapligt grundad, men jag har ändå en uppfattning att det förekommer, men det är inte särskilt vanligt. Alltså. Men det kan förekomma. I en mycket inflammerad strid så kan det förekomma att, och det är i allmänhet kvinnan då, som jag påstår att han ska inte få träffa mina barn därför att han har förgripit sig mot dem. Och så kan man då hänvisa till händelser som inte ligger 20 år bakåt i tiden, men flera år bakåt och så vidare. Det är också oerhört svårt att försvara sig mot om man får en sån anklagelse. Den senaste tiden, eller det senaste året, så har det ju varit flera fall av mål som har handlat om olika former av sexuella övergrepp där Högsta domstolen har beviljat en ny prövning av ärendet. Var personer har också blivit frikända. Kollegor till dig talar om rättsskandal och säger att det sitter många oskyldiga män i svenska fängelser. Delar du den uppfattningen? Ja, jag har i alla fall den uppfattningen att man talar om vissa målkategorier så att säga, där man ibland tenderar att sänka beviskravet, och det beror lite grann på vad som händer så att säga. Narkotikabrott kan vara ett sånt område, men det här är också ett sånt område. Att när det liksom... Det stormar som mest då alla de här siffrorna kommer om att vart tionde barn eller vart femte eller vad du vill. Va? Då tenderar man, dels är det ett sånt gräsligt brott. Va? Och sen så är det också det här att barn måste man skydda och man ska tro på barnen och så vidare. Alltså principer som alla i för sig ställer upp på. Då tenderar man i de här sexualbrottsmålen att sänka beviskravet.
på ett sätt som inte gäller i de så kallade vanliga målen. Det tycker jag nog att man kan konstatera. Menar du att beviskravet har hamnat för lågt då, i den typen av ärenden? Ja, det tycker jag ju. Men jag menar, nu talar vi då inte om de här traumatiska, de bortträngda minnena egentligen, utan om de sexualbrottsmål där det har skett nu, så att säga. Men det senaste fallet där en person fick en ny prövning av sitt ärende och blev frikänd, så handlade det just om bortträngda minnen som faktiskt hade legat till grund för domen också, den ursprungliga. Så att det har ju förekommit i det svenska rättssystemet. Ja, just det. Fast inte på det här utpräglade sättet som har visats i de amerikanska programmen. Men det är klart att det kan vara en omständighet bland flera som kan påverka den slutliga bevisvärderingen, så att säga. Mm. Men jag menar, det som är så specifikt med de här amerikanska fallen, det är ju att man påstår då, jag är lekman på det området, men det är alltså att de här fruktansvärt traumatiska händelserna äger rum. Sen trängs minnet bort och det finns ingenting som yttrar sig under den här människans fortsatta levnad som tyder på att hon eller han har varit utsatt för något trauma. Alltså inte på något annat sätt heller då. Mm. Och det förefaller för mig då som en lite märklig situation. Därför de exempel där man kanske kan leda i bevis att det faktiskt har hänt någonting tidigare, så kan man ju också konstatera att de människorna har också uppvisat en trasig personlighet under resten av sin utveckling och så vidare. Det har tagits olika typer av uttryck, va? Men det kommer inte, man lever inte som världens lyckligaste människa i 20 år, så plötsligt så kommer man på det här. Det framstår i alla fall för mig som en svårsmält. Lilian Örström, i din bok så skriver du att någonting om att du tror att vi sitter på en tickande bomb i stort sett, att det är en rättsskandal som vi inte riktigt har förstått vidden av än. Ja, det har suttit och sitter oskyldigt dömda i svenska fängelser, är jag övertygad om. Efter att ha talat med flera och satt mig in i hela förundersökningar. Och där har det verkligen varit att de har dömts utan bevis. De har dömts på, vad jag vill i varje fall inte kalla det bevis, att de har haft en psykiater eller en psykolog som har kommit in och vittnat om att den här personen är trovärdig. Och det som har hänt är att den anklagande har berättat om någonting på ett sätt som, jag skulle också bli upprörd när om jag bara lyssnade på det. Men, och sen får den stöd av den här psykologen. Och sen räcker det. Därför att vi har fått lära oss att vi måste tro på barn. Ja, men måste vi inte det då? Är det inte självklart att vi måste tro på barn? Vi ska ta barn på allvar. Vi kan inte säga att de alltid talar sant. Vi kan inte säga att vi ska inte utgå ifrån att de ljuger heller. Men vi måste bemöta dem med respekt. Det kan ibland vara så, och det har jag några exempel på i min bok, att de har ljugit och att de är väldigt olyckliga. De berättar efteråt vad det har betytt för dem i deras liv sedan. Det är fruktansvärda saker som... Hjelmund Hesslöf, kort. Ja, hur kort det vet jag inte, men jag ville ta upp den här frågan om vem som egentligen har kompetens i de här sammanhangen. Så man talar ofta om att psykoterapeuter måste vara kompetenta, välutbildade, och har man sådana då har man någon form av garanti för att sånt här inte sker. Men jag vill bara nämna det eftersom det amerikanska psykologförbundet kom upp. Tolkningen av vad de har sagt kan vi tvista om. Men det är till exempel så att det bildades en utbrytargrupp ur det amerikanska psykologförbundet. Därför att man ansåg att det här förbundet, som ju är en facklig organisation också och inte bara en vetenskaplig, att de var alltför ovetenskapliga. Jag kan nämna att jag såg häromdagen några siffror på vad terapeuter under utbildning i USA tror på. Det visar sig att hälften av dem ungefär tror att man kan ha minnen från födelsen. Och det är säkert Sven-Åke Kristiansson och jag är eniga om att det kan man inte. 30% trodde att man kunde ha minnen från tidigare liv. Och det är klart att en organisation som har såna här uppfattningar kan man inte fästa någon sån där väldigt stor tilltro till. Och jag tror inte att den svenska psykoterapiutbildningen, den är kanske bättre än den amerikanska, men jag tror inte att den heller är en garant för att det inte finns väldigt mycket konstiga och förvirrade teorier i omlopp. Och det finns ju faktiskt många svenska terapeuter som håller på med det här. Jag har inga siffror, men jag har själv stött på flera exempel. Ska jag vända mig till dig, Börje Lassenius? Du är den som ska, så att säga, övervaka att psykiatri och terapi handhas på ett rimligt och riktigt sätt i Sverige. På vilket sätt utövar Socialstyrelsen den här kontrollen? Socialstyrelsen är ju omorganiserad så att den har 6 olika regionala tillsynsenheter som utövar tillsynen inom sitt område.
Så att man är på det viset mycket närmare än för verksamheterna. Men sen tycker jag det är viktigt i det här sammanhanget att framhålla, vi talar lite allmänt om terapeuter och att en del terapeuter fungerar sämre än andra. Vi har ju 3000 legitimerade psykoterapeuter i Sverige. Och sen har vi legitimerade läkare, legitimerade psykologer och personal som arbetar i hälso- och sjukvård. Men du var själv inne på det här med Rosenterapin och alla möjliga andra terapier. De faller ju inte under Socialstyrelsens tillsyn. De är alternativa modeller, alternativa verksamheter som inte hör till hälso- och sjukvården och inte utövas av legitimerad personal. Så att det finns många som kallar sig terapeuter och arbetar med, erbjuder sig att behandla människor. Men den här legitimationen är väl i sig egentligen bara ett bevis på att man har ett visst mått av utbildning, va? Eller hur? Ja, och en utbildning som är riktig så att säga, som handlar om vissa vetenskapliga skolor som är godkända för att man ska kunna bli legitimerad psykoterapeut. Men vi vanliga lekmän, vi tror jag hamnar lätt i uppfattningen att psykiatri och psykologi är vetenskaper som man så att säga kan kontrollera. Säger en psykolog någonting, en terapeut någonting, ja då är det sant. Men det är väl lite svårare ändå med de här frågorna, är det inte så? Visst är det svårare än om man ska kontrollera en kirurg som gör operationer, då finns det ju spår efter vad han har gjort. Eller en tandläkare kan man undersöka efteråt vad han har gjort åt tänderna. Det är mycket svårare att följa upp och kontrollera. Och delar av terapin bygger på teorier, ett teoribygge som i sig, antingen tror man på det eller också tror man inte på det. Ja, men de teorier som är godkända för att bli legitimerad psykoterapeut, de anser man i allmänhet i vårt samhälle att grunda sig på bevisad vetenskap. Mm. Det står ju i åliggande lagen att verksamheten ska bedrivas enligt vetenskap och beprövad erfarenhet i hälso- och sjukvård. Mm. När du säger det så undrar jag ställde den frågan till dig i telefon och nu har du väl funderat lite mer på det. Socialstyrelsen har nyss gett ut en skrift som handlar om incest. Mm. Och vi behöver inte gå in närmare på det, men alltså berättelsen i den här rapporten gruppsamtal bygger på teorin om bortträngda minnen och förefaller vara den amerikanska metoden överflyttad till Sverige. Var det här någonting som Socialstyrelsen gjorde med flit så att säga, att ni tog ställning för en uppfattning i en debatt här? Nej, det har vi inte tagit ställning för någon speciell uppfattning, utan vi ger ut olika rapporter där vi lyfter fram metoder som vi tror att är bra. Man får ju ändå komma ihåg att de här två kuratorerna som skriver den här rapporten, de har arbetat inom hälso- och sjukvården på den orten där de är verksamma. De har arbetat med människor som söker för att de har råkat ut för övergrepp, sexuella övergrepp. De har ju inte plockat fram några bortträngda minnen hos dem a priori, utan det är ju människor som söker för att de har utsatts för sexuella övergrepp och själv tror det. Sen att de under terapin kommer fram till att det kanske har hänt tidigare än vad de tidigare trodde, det kan diskuteras hur sant det är. Mm. Men det som står i den här boken, är det också Socialstyrelsens uppfattning så att säga, att så här fungerar sammanhangen och att det här är ett rimligt sätt att arbeta med de här patienterna? Ett av många. Men jag tycker att det är väldigt viktigt i den här debatten att vi inte hamnar i en situation där människor som har faktiskt utsatts för sexuella övergrepp inte kan få hjälp. Jag tycker att man måste stödja olika metoder, olika sätt att arbeta där man kan hjälpa de människorna på ett förhoppningsvis seriöst och bra sätt. Mm. På vilket sätt övervakar ni? Går ni in i efterhand någon gång och kontrollerar resultatet av terapi? Är det någon som anmäler till er att man inte är missnöjd med den behandling man har fått? Vanligen sker ju kontrollen så att det anmäls. Men vi kan också gå in och ta in journaler och ta reda på hur folk har upplevt behandlingar. Mm. Men man får ju konstatera att på det här området har vi hittills fått väldigt få anmälningar. Och det vore bra, eftersom man påstår att det förekommer terapeuter som inte
sköta det på ett riktigt sätt, så vore det bra om vi fick flera anmälningar, så vi fick möjlighet att... Ni välkomnar flera anmälningar. Okej, nu är det flera som har viftat. Vi ska försöka klara om. Järmen, du, jag tror du har... Ja, jag håller inte alls med om att de här teorierna som man lär ut i psykoterapiutbildningen har någon vetenskaplig halt eller någon vetenskaplig grund. Vissa av dem har det. Det finns olika former av psykoterapi här. Vi har något som kallas för kognitiv terapi som har ett vetenskapligt stöd. Vi har något som kallas för beteendeterapi som också är ganska välgrundat i experimentell psykologisk forskning. Men sen har vi en väldig flora av vad som ibland kallas för psykodynamiska teorier som helt saknar vetenskapligt stöd och som väldigt många vetenskapligt verksamma psykologer faktiskt bara fnyser åt. Det här har ändå kommit att bli en del av psykoterapiutbildningen, men det är en politisk sak mer än en vetenskaplig. Det beror på att det finns många terapeuter och psykologer som har de här uppfattningarna, och då måste vi tillgodose alla intressen, inklusive fackliga intressen, och det är därför det här finns i verksamheten. Mm. Ofta har det där tidigare har det där inte gjort någonting. Man kan säga att om en psykoterapeut driver en verksamhet efter en teori som är ogrundad, så är det ofta harmlöst. Det gör ofta ingenting. Och terapeuten kan ju ändå göra mycket nytta på andra sätt genom att vara en stöttepelare eller ge tröst eller goda råd eller så. Men de här teorierna, när de används på det sätt som vi ser nu och som ju mycket väl som är på väg till Sverige, då kan man ju anställa oerhörd skada. Och då tycker jag att man skulle börja ta upp frågan om man inte måste behandla psykoterapeuter på samma sätt som läkare i de här fallen. Att om en kirurg går och opererar bort ett organ, så måste han ju ha vetenskaplig grund för det ingreppet. Han måste kunna visa att det finns vetenskapliga skäl att tro att orsaken till patientens problem verkligen sitter i det organet. Mm. Ulla Wiggen, går det att göra på det viset? Kan man ställa den typen av krav på psykoterapeuter? Jag kan bara säga det att det behövs givetvis väldigt mycket mera forskning. Men det har ändå framkommit rätt så mycket under senare år att psykoterapi på psykodynamisk grund ger väldigt goda resultat. Människor mår väldigt mycket bättre. Och det är utifrån dessa forskningsresultat som landstingen mer och mer börjar bekosta den här typen av behandlingar. Jag kan också säga det att i detta så ingår det givetvis ett system där man följer upp och kontrollerar att det här är till hjälp för patienten. Mm. Så att det men finns hela tiden... Det besvärliga i de här frågorna är ju att det som kan hjälpa en patient att må bättre kanske inte alltid, eller det ifrågasätts åtminstone om det alltid överensstämmer med sanningen, om det till slut handlar om det som verkligen hände för många år sedan. Är det ett särskilt bekymmer här, tycker du? Behöver man så att säga hitta sanningen i terapi? Jag tror att det är oerhört viktigt att förstå hur man har haft det, vad som har hänt och så. Jag tror ingen är det minsta hjälpt av att tro att det har hänt saker som inte har hänt. Jag tror att människor söker inte psykoterapi för att de vet att de har varit utsatta för incest. Jag tror att de söker för att de märker att deras liv inte fungerar. Att jämnåriga har det på ett helt annat sätt och lever på ett helt annat sätt än de själva lyckas med. De kanske inte klarar av att utbilda sig, de kanske inte klarar av att träffa någon partner och så vidare. De har ständig ångest, ätstörningar, missbruk, sådana saker. Sen, det du rabblade upp, eller ja, förlåt uttrycket, det du berättade om här, det är ju sådana saker som ofta brukar anföras som exempel på symptom som man kan få just av sexuella övergrepp, ätstörningar, depressioner och så vidare och så vidare. Det finns ju med i de här böckerna som handlar om bortträngda minnen. Ja, jag menar, störningar hos människor visar sig just på sådana här sätt. Mm. Det kan vara så väldigt mycket som finns i en människas bakgrund som har varit svårt. Mm. När man talar om just incest så kan det vara en sak, men det är inte enbart den händelse kanske, för att det sker inte... Men det är en hel familjesituation. Det är att föräldrarna inte har det bra tillsammans. Och att det är inget bra klimat för barnen att växa upp i. Man ser inte barnens behov. Menar du att patienterna själva ibland missförstår sina egna symptom? Det kan vara någonting annat än just sexuella övergrepp som har hänt. Och ändå så
tror man att det är sexuella övergrepp? Jag tycker inte att människor tror. De kanske har frågan i sig, har jag råkat ut för någonting? Mm. Och undrar över detta. Min erfarenhet är att det kommer inte heller fram att det varit någonting sånt. Utan det varit andra saker. Mm. Vi måste gå vidare för vår tid håller på att rinna iväg för oss. Lilian, du har viftat mycket och ville säga någonting. Ja, nu har du sagt så mycket sedan dess. Att ja. Jag tänkte det här med att anmälningar till Socialstyrelsen. I de här fallen, jag känner ju till då kanske ett 15-tal där vuxna kvinnor utan att någonsin tidigare har yppat för någon eller haft en aning om att de skulle ha varit utsatta för sexuella övergrepp, gått på terapi och plötsligt fått fram en bild av en massiva övergrepp under en följd av år och uppmuntrats att ta avstånd från sina föräldrar, syskon och så vidare om de inte tror på dem. Och då så har föräldrarna ifrågasatt, dels skrivit till psykologförbundet, dels skrivit till Socialstyrelsen och får ingen hjälp där. Därför att det är naturligtvis det är patienten själv. Det där är ett problem i det här fallet. Därför vi såg ju i den här filmen den här kvinnan som var lycklig över att hon hade varit fri från sina barn i 8 månader nu då och börjat få tänka på sig själv. Och som Du menar att det är bara patienten själv som kan anmäla så att det blir någon utredning? Ja visst, ibland undrar man om det inte borde finnas någon annan möjlighet. Vi måste hinna med fler under den här korta tiden. Ja, men återigen så diskuterar vi de här specialfallen, så att säga. De här avarterna av terapierna. Mm. Det vanliga är ju inte att folk har trängt bort sina upplevelser. De vet att de någonstans har varit utsatt för den här typen av upplevelser, om de nu har det, va? Har minnen av det. Det andra, om Claes Borgström, det han sa tidigare, det räcker ju förstås inte, kan jag tänka mig i rättsliga sammanhang att bara komma upp med minnen och bortträngda minnen och att det skulle hålla. Det tycker jag, så säkert är inte ens du som minnesforskare skulle vilja tycka att bara bortträngda minnen duger. Nej, det tycker jag absolut inte. Det måste finnas andra bevis eller andra annan information, symptombild eller vad gärningsman och vad det nu kan vara, oberoende bevis för platser, beskrivningar och så vidare som stämmer överens med det här. Mm. Och sen så till Heslov här, han säger att kognitiv terapi är vetenskapligt grundad. Just med kognitiv terapi så kan man ju också förklara begreppet bortträngning i termer av dissociation. Va? Att man separerar bort de här händelserna då vi inte åtkomliga. Va? Så där förenar sig just fenomenet, om det, som jag talar om det. Va? Okej. Claes Borgström, du ville säga någonting här också. Jo, nej, jag kan återknyta till det jag sa i början här, att det här räcker ju inte som bevis i en rättslig prövning. Men jag menar, därmed är ju inte saken ur världen, utan problemet så att säga är ju också just att man inte kan försvara sig mot anklagelsen. Och jag hade egentligen en fråga så att säga, att om en seriöst arbetande terapeut får fram en sån här minnesbild. Det såg vi exempel på i programmet, att då klipper den här patienten kontakten med sina anhöriga, slungar ut anklagelsen, klipper kontakten. De anhöriga får inte ens tala med terapeuten, någon polisutredning som kan visa att man är oskyldig. Ingenting sånt kan överhuvudtaget inträffa. Utan anklagelsen slungas ut och är sedan på något konstigt sätt outplånlig. Och då undrar jag, har man inte skäl från terapeutisk synpunkt att på något sätt kontrollera i den mån det går om den här minnesbilden kan vara riktig så att man inte i terapeutisk verksamhet håller på fel linje? Psykologförbundet arbetar just nu med de här frågorna. Därför är det här programmet bra. Det kommer. Du tror att det kommer en sån? Ja, det är fler som har vift. Men vi har bara några sekunder på oss nu. Ja, jag vill bara få fram den här frågan om man kan suggerera fram såna här minnen. Vi har knappast berört det. Jag tycker det är en väldigt viktig fråga därför att i det enskilda fallet så måste man alltid fråga sig, är det sannolika här att terapeuten har lyckats gräva upp ett minne som faktiskt har varit bortträngt, eller är den sannolikaste förklaringen att man har suggererat fram de här minnena? Förlåt? Vilket är din bedömning? Ja, min bedömning är att det nästan alltid är framsuggererade minnen. Och jag vill också hävda här att det är väldigt lätt att göra detta och att det finns utomordentligt väl dokumenterat att man kan göra det. Det finns massor av historisk erfarenhet. Tack så mycket. Vi måste sluta där. Ditt påstående får stå oemotsagt för ögonblicket här. Men vad som har kommit fram under den här diskussionen är ändå att det är omprövningar på gång. Hur terapeuter
minnesforskare ska arbeta med de här frågorna. Socialstyrelsen efterlyser fler fall att pröva för att få en granskning av de här ärendena. Vi vet av erfarenheten tidigare att när vi diskuterar den här sortens frågor så är det många människor som efteråt känner ett behov av att tala med någon. Vi kommer att om bara någon minut visa telefonnummer dit ni kan ringa om ni behöver tala ytterligare. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack för att ni tittade. God kväll. Har man frågor kring de ämnen som togs upp i kvällens Dokument utifrån special så kan man ringa. Följande telefonnummer är bemannade till klockan 1 i natt. Rädda Barnen 08 698 92 99 och Sveriges rättssäkerhetsförbund 0515 135 00. Dessa telefoner är alltså öppna till klockan 1 i natt. Det finns ytterligare två telefonnummer om man vill ha mer information. SEI, Stödcentrum för incest, telefonnummer 08 696 0095 och BRIS, Barnens rätt i samhället, 020 91 0091. Nyss nämnda telefonnummer återfinns också i SVT Text sidan 638. Signal för att varna oss för farliga personer och situationer. Och sen så bygger man en ljuddämpare på den där larmsignalen så att den inte ska störa oss. Det är för mig väldigt konstigt. Det blir ännu underligare sen när terapeuterna, för de säger ju att den här bortsträngningen är till för att vi ska skydda oss från ångest. Men om vi nu har en mekanism som är till för att skydda organismen, varför ska terapeuterna sen ge sig in och sabotera den här mekanismen? För mig är detta en virrig teori. Vi ska återkomma till det sen. Claes Borgström, advokat, försvarare i många uppmärksammade mål de senaste åren. Menar du att bortträngda minnen duger som bevis i en rättegång? Alltså i Sverige är det så att vi har det man kallar för fri bevisprövning. Så att allt som man får in i en rättegång är bevis. Det kan vara lite förvirrande ibland, därför många människor menar med bevis någonting som binder. Men i rättslig mening så är allting som förs in i en process bevis. Och sen är det domstolens uppgift att värdera bevisen. Och då kan man ju säga att enbart ett återkallat minne på det här sättet, om det nu är möjligt, kan inte duga, i princip i varje fall, för en fällande dom mot en förnekande person. Utan det, i alla fall inte i vårt land, som tur är, får man väl säga. Utan det krävs då annan bevisning som stöder en sån minnesbild. Antingen man måste kunna binda den här misstänkte till en viss plats då kanske, eller det finns, det är ju naturligtvis väldigt svårt, men alltså enbart att någon säger nu minns jag att för 25 år sedan eller 24 år sedan så gjorde du på det här sättet med mig. Nej, det har jag inte gjort, säger den som blir utpekad. Då räcker det inte alltså som bevisning för en fällande dom. Lilian Örström, journalist på Dagens Nyheter. Du har skrivit i tidningen en del om den här typen av problem eller närrelaterade problem. Du är också författare och kommer ut med en bok där du har granskat de senaste årens olika fall av sexuella övergrepp eller påstådda sexuella övergrepp. Du jämför med häxprocesserna. Hur passar bortträngda minnen in i den beskrivningen, tycker du? Ja, det kan ju låta konstigt för en del att man jämför med häxprocesser, eftersom vi vet ju att häxor fanns ju inte. Men när man börjar titta närmare på den tidens dokument och bekännelser så slås man av likheterna. Att det gick att suggerera fram upplevelser av att de hade varit med om sabbater med djävulen och så vidare. Det kunde man göra på 1600-talet. Och sen var det också hela klimatet var suggestivt. Det hade predikades i kyrkorna, det dundrades i kyrkorna om djävulen. Och jag tror också man ska ha klart för sig när det gäller
det här talet om minne och minnesforskning, att alla människor har en ganska omfattande erfarenhet av hur det är att minnas, och de har erfarenhet av anhöriga och vänner och bekanta som minns. Den erfarenhet, den föreställning som de flesta människor har om minnet, den är inte så alldeles felaktig. Så jag skulle då våga säga att man kan i rätt hög grad lita på det sunda förnuftet när det gäller de här frågorna. Helt enkelt. Men är det inte väldigt mycket teorier här? Alltså antingen så har man en teori som bygger på det du säger, också en teori som säger, som talar om motsatsen, att man kan tränga bort minnen och återfå dem senare. Är det ena finns... eller det andra bevisat? Ja, men, var står vetenskapen? Är ni överens inom vetenskapsvärlden? Nej, det tror jag inte man kan säga. Utan man kan väl säga så här att det har pågått forskning under väldigt lång tid för att påvisa effekten, eller att påvisa själva mekanismen bortträngning. Mm. Och det finns då många experiment som kan tolkas på det sättet, men de kan också tolkas på andra sätt. Mm. Och det råder ingen riktig enighet om det här. Jag skulle vilja säga att ganska många forskare idag skulle våga säga att det kan vara så, men det finns inga bevis för det. Mm. Och flera av dem... Håller du med om detta, att det finns inte bevis för det ena eller andra? Ja, men inte med den formen att vi kan utsätta en person för en traumatisk händelse och sedan studera vad som händer över tid. Vi kan inte försätta personer i den situationen, utan vi måste titta retrospektivt bakåt. En person som inte minns en händelse, hur har det sett ut? Vad är det för typ av upplevelse den personen har haft och så vidare? Låt mig kommentera, jag tycker att det är väldigt farligt att säga att det här är bagatellartade händelser. Det är exemplet som jag gav här inledningsvis, den här flickan som har varit utsatt för det här övergreppet från pappan. Vi vet ju inte om det har förekommit tidigare, att mamman råkar fråga just vid den här tidpunkten. Dessutom så kan ju en sån här upplevelse bli mer traumatiserande över tid, va? När barnet liksom börjar tänka på varför säger jag inte ifrån och så vidare. Va? Man lägger skuld och skam på sig själv. Så att effekten av en sån, som du tycker då, bagatellartad händelse, att den inte var traumatiserande. Jag håller med om att barnen kanske inte omedelbart ser det här som ett sexuellt trauma. Man tror att pappan vet vad som är bäst och så vidare. Men så småningom börjar man bli medveten om att det här är någonting som är skamligt och skamfyllt och så vidare. Va? Och då kan den här traumatiseringen växa över tid. Det betyder inte att man blockerar bort det. Jag bara säger det att det är trauma i sig också, va? Som kan komma över tid. Börje Lassenius, du ville komma in här. Jag tänkte att det finns ju fall av psykogen amnesi. Så när människor plötsligt bara tappar minnet på grund av att de råkar ut för någon väldigt obehaglig händelse. Och så irrar de omkring kanske flera dagar utan att veta var de finns och dyker upp, ja, på en psykiatrisk mottagning eller psykiatrisk klinik de hamnar. Och de har glömt bort vad de heter och vem de är och var de bor och annat sådant. Vissa minnen har de kvar, men de kan så att säga förlora viktiga saker och så dyker det upp igen. Förstår du ville säga någonting här också? Jo, när jag kan återknyta till det jag sa i början här, att det här räcker ju inte som bevis i en rättslig prövning. Men jag menar, därmed är ju inte saken ur världen, utan problemet så att säga är ju också just att man inte kan försvara sig mot anklagelsen. Och jag hade egentligen en fråga så att säga, att om en seriöst arbetande terapeut får fram en sån här minnesbild, det såg vi exempel på i programmet, att då klipper den här patienten kontakten med sina anhöriga, slungar ut anklagelsen, klipper kontakten, de anhöriga får inte ens tala med terapeuten, någon polisutredning som kan visa att man är oskyldig, ingenting sånt kan överhuvudtaget inträffa, utan anklagelsen slungas ut och är sedan på något konstigt sätt outplånlig. Och då undrar jag, har man inte skäl från terapeutisk synpunkt att på något sätt kontrollera i den mån det går om den här minnesbilden kan vara riktig, så att man inte i terapeutisk verksamhet håller på fel linje? Psykologförbundet arbetar just nu med de här frågorna. Därför är det här programmet bra. Det kommer. Du tror att det kommer en sån? Ja, det är fler som jag vet. Men vi har bara några sekunder på oss nu. Ja, jag vill bara få fram den här frågan om man kan suggerera fram såna här minnen. Vi har knappast berört det. Jag tycker det är en väldigt viktig fråga, därför att i det enskilda fallet så måste man alltid fråga sig, är det sannolika här att terapeuten lyckas gräva upp ett minne som faktiskt har varit borträngt, eller är den sannolikaste förklaringen att man har suggererat fram de här minnena? Förlåt? Vilket är din bedömning då? Ja, min bedömning är att det nästan alltid är framsuggererade minnen. Och jag vill också hävda här att det är väldigt lätt att göra detta och att det finns utomordentligt väl dokumenterat att man kan göra det. Det finns massor av historisk erfarenhet. Tack så mycket. Vi måste sluta där. Det är ditt påstående får stå oemotsagt för ögonblicket här. Men vad som har kommit fram under den här diskussionen är ändå att det är omprövningar på gång. Hur terapeuter
minnesforskare ska arbeta med de här frågorna. Socialstyrelsen efterlyser fler fall att pröva för att få en granskning av de här ärendena. Vi vet av erfarenheten tidigare att när vi diskuterar den här sortens frågor så är det många människor som efteråt känner ett behov av att tala med någon. Vi kommer att om bara någon minut visa telefonnummer dit ni kan ringa om ni behöver tala ytterligare. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack för att ni tittade. God kväll. Har man frågor kring de ämnen som togs upp i kvällens dokument utifrån special så kan man ringa. Följande telefonnummer är bemannade till klockan 1 i natt. Rädda barnen 08 698 9299, och Sveriges rättssäkerhetsproblem för alla minnesforskare som ska titta på sånt som hände för länge sedan. Jag menar, hur skiljer du ett äkta minne från ett falskt minne? Hur vet du vad som är sant eller fel? Det är svårt, va? Vi får tala om sannolikheter helt enkelt. Vi får titta på hur den här personen minns. Vi får titta på symptombild. Vad finns det för andra yttringar som skulle kunna kopplas till den här typen av minnen och så vidare, va? Germund Hesslow, du håller inte med om den här bilden, vet jag sen tidigare. Ja, alltså både ja och nej. Det är klart att jag har också sagt att man kan hålla saker ifrån sig, att man tänker inte på saker som är obehagliga. Men det är en väldig skillnad mellan att förtränga eller borttränga så att man inte vet om det. Alltså många av de fall det här gäller, det är ju människor som då påstår sig ha varit våldtagna mer eller mindre regelbundet varje vecka i flera års tid. Eller bevittnat att pappa har mördat någon. Och det är en kolossal skillnad på det och på de här lite mera bagatellartade fallen som det första fallet som var med i det här TV-programmet som du nu hänvisar till. Man ska komma ihåg att många av de här upplevelserna behöver inte vara så oerhört traumatiska. Ett barn förstår ofta inte den sexuella innebörden av det som vuxna tycker är ett hemskt övergrepp. Och väldigt många barn berättar ju om det här ganska spontant på ett sätt som väcker fasa hos de vuxna, men som för barnet kanske är en bagatellartad händelse. Annars skulle ju barn få svåra trauman av att bli läkarundersökta eller att man byter blöjor på dem eller någonting, och det blir de ju inte. Så att många av de här ganska så bagatellartade händelserna kan ju barnet faktiskt helt enkelt glömma bort. Men det är någonting annat vi talar om. Alltså om jag får ta en liknelse då, inte sexuell händelse. Har någon människa varit med om att en anhörig, till exempel någon man känner, har varit med om en oerhört svår händelse, låt oss säga en bilolycka där en anhörig dör eller någonting sånt. Och så träffar man den här personen som varit med om detta och beklagar sorgen, och så säger vederbörande, vadå, jag har inget minne av att det har hänt någonting, de lever allihopa. Sånt här ingår inte i vanliga människors livserfarenhet. Jag tror också man ska ha klart för sig när det gäller det här talet om minne och minnesforskning att alla människor har en ganska omfattande erfarenhet av hur det är att minnas, och de har erfarenhet av anhöriga och vänner och bekanta som minns. Den erfarenhet, den föreställning som de flesta människor har om minnet, den är inte så alldeles felaktig. Så jag skulle då våga säga att man kan i rätt hög grad lita på det sunda förnuftet när det gäller de här frågorna. Men det är inte väldigt mycket teorier här. Alltså antingen så har man en teori som bygger på det du säger, också en teori som talar om motsatsen, att man kan tränga bort minnen och återfå dem senare. Är det ena eller det andra bevisat? Ja, var står vetenskapen? Är ni överens inom vetenskapsvärlden? Nej, det tror jag inte man kan säga. Utan man kan väl säga så här att det har pågått forskning under väldigt lång tid för att påvisa effekten. Eller att påvisa... Det är viktigt i den här debatten att vi inte hamnar i en situation där människor som har faktiskt utsatts för sexuella övergrepp inte kan få hjälp. Jag tycker att man måste stödja olika metoder, olika sätt att arbeta där man kan hjälpa de människorna på ett förhoppningsvis seriöst och bra sätt. Mm. På vilket sätt övervakar ni? Går ni in i efterhand någon gång och kontrollerar resultatet av terapi? Är det någon som anmäler till er att man inte är missnöjd med den behandling man har fått? Vanligen sker ju kontrollen så att det anmäls. Men vi kan också gå in och ta in journaler och ta reda på hur folk har upplevt behandlingar. Mm. Men man får ju konstatera att på det här området har vi hittills fått väldigt få anmälningar. Och det vore bra, eftersom man påstår att
det förekommer terapeuter som inte sköter det på ett riktigt sätt, så vore det bra om vi fick flera anmälningar, så vi fick möjlighet att... Ni välkomnar flera anmälningar. Okej, nu är det flera som har viftat. Vi ska försöka klara om. Järman, du, jag tror du har... Ja, jag håller inte alls med om att de här teorierna som man lär ut i psykoterapiutbildningen har någon vetenskaplig halt eller någon vetenskaplig grund. Vissa av dem har det. Det finns olika former av psykoterapi här. Vi har något som kallas för kognitiv terapi som har ett vetenskapligt stöd. Vi har något som kallas för beteendeterapi som också är ganska välgrundat i experimentell psykologisk forskning. Men sen har vi en väldig flora av vad som ibland kallas för psykodynamiska teorier som helt saknar vetenskapligt stöd och som väldigt många vetenskapligt verksamma psykologer faktiskt bara fnyser åt. Det här har ändå kommit att bli en del av psykoterapiutbildningen, men det är en politisk sak mer än en vetenskaplig. Det beror på att det finns många terapeuter och psykologer som har de här uppfattningarna, och då måste vi tillgodose alla intressen, inklusive fackliga intressen. Och det är därför det här finns i verksamheten. Mm. Ofta har det där tidigare har det där inte gjort någonting. Man kan säga att om en psykoterapeut driver en verksamhet efter en teori som är ogrundad, så är det ofta harmlöst. Det gör ofta ingenting. Och terapeuten kan ju ändå göra mycket nytta på andra sätt genom att vara en stöttepelare eller ge tröst eller goda råd eller så. Men de här teorierna, när de används på det sätt som vi ser nu och som ju mycket väl som är på väg till Sverige, då kan man ju anställa oerhörd skada. Och då tycker jag att man skulle börja ta upp frågan om man inte måste behandla psykoterapeuter på samma sätt som läkare i de här fallen. Att om en kirurg går och opererar bort ett organ, så måste han ju ha vetenskaplig grund för det ingreppet. Han måste kunna visa att det finns vetenskapliga skäl att tro att orsaken till patientens problem verkligen sitter i det organet. Mm. Ulla Wiggen, går det att göra på det viset? Kan man ställa den typen av krav på psykoterapeuter? Jag kan bara säga det att det behövs givetvis väldigt mycket mer forskning. Men det har ändå framkommit rätt så mycket under senare år att den är kanske bättre än den amerikanska, men jag tror inte att den heller är en garant för att det inte finns väldigt mycket konstiga och förvirrade teorier i omlopp. Och det finns ju faktiskt många svenska terapeuter som håller på med det här. Jag har inga siffror, men jag har själv stött på flera exempel. Ska jag vända mig till dig, Börje Lassenius. Du är den som ska så att säga övervaka att psykiatri och terapi handhas på ett rimligt och riktigt sätt i Sverige. På vilket sätt utövar Socialstyrelsen den här kontrollen? Socialstyrelsen är ju omorganiserad så att den har 6 olika regionala tillsynsenheter som utövar tillsynen inom sitt område. Så att man är på det viset mycket närmare än förr verksamheterna. Men sen tycker jag det är viktigt i det här sammanhanget att framhålla, vi talar lite allmänt om terapeuter och att en del terapeuter fungerar sämre än andra. Vi har ju 3000 legitimerade psykoterapeuter i Sverige. Och sen har vi legitimerade läkare, legitimerade psykologer och personal som arbetar i hälso- och sjukvård. Men du var själv inne på det här med Rosenterapin och alla möjliga andra terapier. De faller ju inte under Socialstyrelsens tillsyn. De är alternativa modeller, alternativa verksamheter som inte hör till hälso- och sjukvården och inte utövas av legitimerad personal. Så att det finns många som kallar sig terapeuter och arbetar med erbjuder sig att behandla människor. Men den här legitimationen är väl i sig egentligen bara ett bevis på att man har ett visst mått av utbildning, va? Eller hur? Ja, och en utbildning som är riktig så att säga, som handlar om vissa vetenskapliga skolor som är godkända för att man ska kunna bli legitimerad psykoterapeut. Men vi vanliga lekmän, vi tror jag hamnar lätt i uppfattningen att psykiatri och psykologi är vetenskaper som man så att säga kan kontrollera. Säger en psykolog någonting, en terapeut någonting, ja då är det sant. Men det är väl lite svårare ändå med de här frågorna, är inte så? Visst är det svårare än om man ska kontrollera en kirurg som gör operationer. Då finns det ju spår efter vad han har gjort. Eller en tandläkare kan man undersöka efteråt vad han har gjort åt tänderna. Det är mycket svårare att följa upp och kontrollera. Och delar av terapin bygger på teorier, ett teoribygge som i sig... Ja, antingen tror man på det eller också tror man inte på det. Ja, men de teorier som är godkända för att bli legitimerad psykoterapeut, de anser man i allmänhet i vårt samhälle att grunda sig på
bevisad vetenskap. Mm. Det står ju i åliggande lagen att verksamheten ska bedrivas enligt vetenskap och beprövad erfarenhet i hälso- och sjukvård. Mm. När du säger det så undrar jag ställde den frågan till dig i telefon och nu har du väl funderat lite. Bevisbörda så vaknar jag ju naturligtvis till lite, va? Men det finns alltså en rättssäkerhetsaspekt på det här, både ur barnets eller sedan när det har blivit vuxet, både ur den individens synvinkel och ur den utpekade förövarens synvinkel. Och det som är så väldigt speciellt med den här problematiken, för det är självklart att jag har i alla fall utgångspunkten att det förekommer sexuella övergrepp mot barn. Men de som verkligen utsätts för det, de får ju ingen som helst hjälp när en lavin startar på det här viset. Och det är också så att man kan inte försvara sig mot det. Den som blir utpekad kan inte försvara sig, för han kan bara säga att jag har inte gjort det. Och då får man ju höra att det är ju det typiska svaret för den som är skyldig. Det bara råkar vara det typiska svaret för den oskyldiga också. Och barnet, eller den här vuxna människan som då har en psykisk ohälsa, om det bibringas uppfattningen att det beror på en händelse som inte har ägt rum, så har man ju alltså också skadat den individen ytterligare genom att påstå på det viset. Så att det är ett jätteproblem tycker jag. Det skadar väldigt, väldigt många människor och jag kan inte riktigt se hur man ska komma till rätta med det mer än att man måste ta ett mycket större ansvar naturligtvis bland de som sysslar med de här frågorna. Som advokat, som jurist, det brukar ju hävdas i den här debatten att det också är vanligt att man kommer med falska anklagelser därför att man tror att man kan vinna någonting på det. I vårdnadstvister, mamman anklagar pappan för övergrepp för att vinna vårdnaden om barnet. Har du som advokat någon erfarenhet av detta? Kan det vara så? Är det så? Är det vanligt? Jag har en uppfattning som inte är vetenskapligt grundad, men jag har ändå en uppfattning att det förekommer, men det är inte särskilt vanligt. Alltså. Men det kan förekomma. I en mycket inflammerad strid så kan det förekomma att, och det är i allmänhet kvinnan då, som jag påstår att han ska inte få träffa mina barn därför att han har förgripit sig mot dem. Och så kan man då hänvisa till händelser som inte ligger 20 år bakåt i tiden, men flera år bakåt och så vidare. Det är också oerhört svårt att försvara sig mot om man får en sån anklagelse. Den senaste tiden, eller det senaste året, så har det ju varit flera fall av mål som har handlat om olika former av sexuella övergrepp där Högsta domstolen har beviljat en ny prövning av ärendet. Ett par personer har också blivit frikända. Kollegor till dig talar om rättsskandal och säger att det sitter många oskyldiga män i svenska fängelser. Delar du den uppfattningen? Ja, jag har i alla fall den uppfattningen att man talar om vissa målkategorier så att säga, va? Där man ibland tenderar att sänka beviskravet, och det beror lite grann på vad som händer så att säga. Narkotikabrott kan vara ett sånt område, va? Men det här är också ett sånt område. Att när det liksom det stormar som mest då, alla de här siffrorna. Och jag vill säga att två saker ändå får chans. Det ena är det här som Sven-Åke Kristiansson fick frågor på och var inne på, hur man så att säga har möjlighet att kontrollera i efterhand riktigheten. Det går ju i princip inte. Men vad Sven-Åke gjorde här nu var att du tog upp ett fall ur den här filmen där den här flickan skulle ha blivit utsatt av sin far, och som en bekräftelse på att det verkligen hade ägt rum så refererade du till att mamman påstod att pappan för henne erkände. Jag menar, det ligger i alla fall långt under den nivå på bevisning som jag kräver. Jag menar, hon kan ju ha hittat på det, inbillat sig, och jag behöver inte gå in på det. Det finns massa möjligheter. Så det är ju naturligtvis leder ingenstans. Men jag vill säga en sak till, att jag blir ju glad när jag hör Ulla Wiggen säga, även om Lilian Hörström säger att det inte är riktigt så, att det inte är många som jobbar på det här sättet. Jag vill bara understryka, det här är ett amerikanskt fenomen som kanske sprider sig hit, va? Men något så oerhört typiskt för det samhället tycker jag man sällan har sett. Alltså. För det hänger ihop. Alltså. Det, jag menar, inte bara, jag vill alltså anlägga inte bara en psykologisk aspekt, men det är en samhällsstrukturell fråga också i botten. Mm. Det är ett lyckosamhälle. Be happy. Mm. Och så kommer de här människorna i 20-25-årsåldern och säger, jag är ju inte lycklig. Och sen så vill man det, och så går man dit och så får man en förklaring som ligger utanför en själv dessutom. Vi ska återkomma till det där alldeles strax, Lars. Det är några till som har viftat som inte har yttrat särskilt mycket. Lilian, varsågod. Det var det du säger. Visst kan man glömma, och visst vet vi att det finns fallet av amnesia. Men det här handlar ju om
när man kommer till terapi så kanske det börjar med någon enstaka händelse. Sen växer det. Det är det som är det typiska för de här, att det växer. De har varit med i satanistiska kulter och så vidare. Och så småningom har de ju fått multipla personligheter utvecklade. Så att de blir ju traumatiserade. Därför att teorin är att man blir frisk endast genom att återuppleva det som man förmodas ha varit med om. Ja. Det är många som är ivriga vi kommer in, men jag tänkte just på det här med att, det här, att filmen visar något typiskt amerikanskt. Det är ju så att vid sidan av legitimerade psykoterapeuter och så att säga sjukhusens mottagningar och så finns det ju numera en rik flora av andra terapiformer och terapeuter. Enligt vad de själva berättar så strömmar klienterna till en statlig utredning för en tid sedan, räknade med omkring 1 miljon besök per år hos alternativmedicinare dit de här terapeuterna räknas då. Jag talade med en kvinna som heter Helena Arvas som är ordförande för Rosenterapeuternas förbund i Sverige. Hon berättar om en lavinartad ökning av antalet klienter. Det är en snabb terapi, säger hon. Vi går genvägar, det ökar intresset, berättar hon om Rosenmetoden som till det yttre mest liknar en mild massage. Vi arbetar inte mekaniskt med händerna, utan det handlar... Så gjorde du på det här sättet med mig? Nej, det har jag inte gjort, säger den som blir utpekad. Då räcker det inte alltså som bevisning för en fällande dom. Mm. Lilian Örström, journalist på Dagens Nyheter. Du har skrivit i tidningen en del om den här typen av problem eller närrelaterade problem. Du är också författare, kommer ut med en bok där du har granskat de senaste årens olika fall av sexuella övergrepp eller påstådda sexuella övergrepp. Du jämför med häxprocesserna. Hur passar bortträngda minnen in i den beskrivningen, tycker du? Ja, det kan ju låta konstigt för en del att man jämför med häxprocesser, eftersom vi vet ju att häxor fanns ju inte. Men när man börjar titta närmare på den tidens dokument och bekännelser så slås man av likheterna. Det gick att suggerera fram upplevelser av att de hade varit med om sabbater med djävulen och så vidare. Det kunde man göra på 1600-talet. Och sen var det också hela klimatet var suggestivt. Det hade predikades i kyrkorna, det dundrades i kyrkorna om djävulen och helvetet och att det fanns överallt häxor i varje runt omkring dem, så det gällde att hålla ögonen på dem. Det finns många likheter. Dessutom så påverkade ju det även rättsprocesserna så småningom, och det kanske vi kommer in på sedan. Mm. Menar du att det förhåller sig på samma sätt, eller har förhållit sig på samma sätt nu i Sverige under senare tid? Ja, alltså det beror ju på hur pass stor omfattning det får. Men jag kan ju säga att jag vet att det finns terapeuter som arbetar liknande som på det vi har sett. Och det har slagit mig att det är vanligare än vad jag trodde, att man får upplevelser av att ha varit med om någonting genom terapi. Och dessutom hela klimatet. Det här med att man går i gruppterapi och man läser, det sprids böcker om från USA om hur man lär sig minnas och så vidare. Mm. Så lite likheter finns. Vi ska ta och bena upp det här lite grann bit för bit. Men om vi börjar med så att säga, var vetenskapen står då om bortträngda minnen. Här har vi två vetenskapare med olika uppfattning om vi ska tro på bortträngda minnen eller inte. Besvärar det dig att andra åberopar dig som expert för att, så att säga, hävda att det här är en vanlig företeelse och att så här fungerar det? Att man kan minnas sexuella övergrepp från långt bak i tiden? Jag har inte hävdat att det här är en vanlig företeelse. Tvärtom så säger jag att det är ovanligt. Så jag håller med här, alltså att i normalfallet så minns vi det som är obehagligt för oss, som skadar oss. Det är en övning. Vi bär på en väldig massa minnen som vi inte har en omedelbar åtkomlighet till, va? Men de finns registrerade och lagrade i vår hjärna. De kan plockas fram igen? De kan plockas fram om vi till exempel vistas i, återvänder till en barndomsmiljö. Det behöver inte vara en traumatisk händelse, men vi återvänder till en barndomsmiljö och vi får se ett hus, en trädgård eller någonting sånt där. Vi får ledtrådar och då kan vi helt plötsligt bli medvetna om att det där är ett minne som jag aldrig har tänkt på.
Om vi håller oss till just de här bortträngda minnena av sexuella övergrepp. Germund Hässlöv, du är universitetslektor i neurovetenskap i Lund. Jag är inte riktigt säker på att jag vet exakt vad det innebär, men du är hjärnforskare och populariserar det lite grann. Tror du på bortträngda minnen i den betydelse som det har framkommit i de här filmerna? Nej, det gör jag inte. Men som Sven-Åke Kristiansson säger, man ska vara noga med definitionerna här. Och jag menar att det finns ganska många fenomen som lite grann liknar det de här människorna gör gällande är bortträngning. Och som man därför lätt förväxlar. Många tror, många har erfarenhet av till exempel att man, som du säger, håller ifrån sig obehagliga händelser därför att ångesten är svår till exempel. Men då vet man ju ändå om dem. Det är ju inte detsamma som att man tränger bort de här sakerna och att de sen finns kvar i minnet men vi har ingen aning om det och sen kommer de fram långt senare. För mig är alltså detta en biologiskt väldigt underlig teori därför att vi har vår minnesförmåga för att vi ska kunna lära oss av erfarenheten. Vi ska lära oss vilka situationer, vilka personer som är farliga och som vi ska undvika i framtiden. Det är därför vi har vårt minne. Att vissa minnen är ångestladdade, det kan man likna vid en alarmsignal som hjärnan har konstruerat också för att vi ska hålla oss undan ifrån de farliga situationerna. Om man då postulerar en mekanism som bortträngning här, då antyder man att naturen först skulle ha konstruerat en komplicerad alarmsignal för att varna oss för farliga personer och situationer. Och sen så bygger man en ljuddämpare på den här alarmsignalen så att den inte ska störa oss. Det är för mig väldigt konstigt. Det blir ännu underligare sen när terapeuterna, för de säger ju att den här bortträngningen är till för att vi ska skydda oss från ångest. Men om vi nu har en mekanism som är till för att skydda organismen, varför ska terapeuterna sen ge sig in och sabotera den här mekanismen? För mig är detta en virrig teori. Alltså. Vi ska återkomma till det sen. Claes Borgström, advokat, försvarare i många uppmärksammade mål de senaste åren. Menar du att bortträngda minnen duger som bevis i en rättegång? Alltså i Sverige är det så att vi har det man kallar för fri bevisprövning. Så att allt som man får in i en rättegång är bevis. Det kan vara lite förvirrande ibland därför många människor menar med bevis någonting. Information eller ledtrådar så att man påminns om det här. Det kan ses som ett separat fall av normal glömska egentligen. Vi bär på en väldig massa minnen som inte har en omedelbar åtkomlighet till. Va? Men de finns registrerade och lagrade i vår hjärna. De kan plockas fram igen? De kan plockas fram om vi till exempel vistas i återvänder till en barndomsmiljö. Det behöver inte vara en traumatisk händelse, men vi återvänder till en barndomsmiljö och vi får se ett hus, en trädgård eller någonting sånt där. Vi får ledtrådar och då kan vi helt plötsligt bli medveten om att det där är ett minne som jag aldrig har tänkt på. Om vi håller oss till just de här bortträngda minnen av sexuella övergrepp. Germund Hässlöv, du är universitetslektor i neurovetenskap i Lund. Jag är inte riktigt säker på att jag vet exakt vad det innebär, men du är hjärnforskare och populariserar det lite grann. Tror du på bortträngda minnen i den betydelse som det har framkommit i de här filmerna? Nej, det gör jag inte. Men som Sven-Åke Kristiansson säger, man ska vara noga med definitionerna här. Och jag menar att det finns ganska många fenomen som lite grann liknar det de här människorna gör gällande är bortträngning. Och som man därför lätt förväxlar. Många tror, många har erfarenhet av till exempel att man, som du säger, håller ifrån sig obehagliga händelser därför att ångesten är svår till exempel. Men då vet man ju ändå om dem. Det är ju inte detsamma som att man tränger bort de här sakerna och att de sen finns kvar i minnet men vi har ingen aning om det och sen kommer de fram långt senare. För mig är alltså detta en biologiskt väldigt underlig teori därför att vi har vår minnesförmåga för att vi ska kunna lära oss av erfarenheten. Vi ska lära oss vilka situationer, vilka personer som är farliga och som vi ska undvika i framtiden. Det är därför vi har vårt minne. Att vissa minnen är ångestladdade, det kan man likna vid en alarmsignal som hjärnan har konstruerat också för att vi ska hålla oss undan ifrån de farliga situationerna. Om man då postulerar en mekanism som bortträngning här, Då antyder man att naturen först skulle ha konstruerat en komplicerad alarmsignal för att varna oss för farliga personer och situationer. Och sen så bygger man en ljuddämpare på den här alarmsignalen så att den inte ska störa oss. Det är för mig väldigt konstigt. Det blir ännu underligare sen när terapeuterna, för de säger ju att den här bortträngningen är till för att vi ska skydda oss från ångest. Men om vi nu har en mekanism
som är till för att skydda organismen. Varför ska terapeuterna sen ge sig in och sabotera den här mekanismen? För mig är detta en virrig teori. Alltså. Vi ska återkomma till det sen. Claes Borgström, advokat, försvarare i många uppmärksammade mål de senaste åren. Menar du att bortträngda minnen duger som bevis i en rättegång? Alltså i Sverige är det så att vi har det man kallar för fri bevisprövning. Så att allt... Ja, att man så att säga försöker suggerera någonting som inte... Då är det risk att man får fram uppgifter som inte är sanna. Sven-Åke Kristiansson, du är minnesforskare vid psykologiska institutionen vid Stockholms universitet. Här i Sverige så anses väl du vara den, ska vi säga, vetenskapliga garanten för att bortträngda minnen i den här betydelsen existerar. Finns det bevis för bortträngda minnen? Ja, när jag säger att det existerar så säger jag att vi har sett fall där personer har blockerat bort minnen som senare kan återhämtas. Det är ovanliga fenomen. Det är inte som man har sett i de här filmerna att det förekommer rikligt, men det existerar. Men det, du tror att det, eller menar att det existerar i den betydelsen att något kan hända när man är väldigt liten och att minnena sen kan återkomma väldigt klara när man är vuxen och rent av gammal? Ja, min definition av det här, det finns olika begrepp, bortträngning, dissociation, isolering av minnen. Jag tänker mig att ett barn kan vara med om någonting obehagligt under sin tidiga utveckling. Och för att skydda sig mot de här händelserna så kan man isolera dem, inte tänka på dem så att de till slut faller bort i någon slags glömska, egentligen en normal glömska. Tänker man inte på en händelse, bearbetar man inte den och så vidare så kan den så att säga separeras ut från andra händelser och upplevelser. Och det blir få kontaktvägar till de här upplevelserna. Och med tiden då så isoleras de mer och mer. Det innebär inte att de försvinner bort i systemet, men ofta är det någon form av aktiv glömska. Man håller det här ifrån sig. Och sen senare i livet så kan man då få framplockningsinformation eller ledtrådar så att man påminns om det här. Det kan ses som ett separatfall av normal glömska egentligen. Vi bär på en väldig massa minnen som inte har en omedelbar åtkomlighet till. Va? Men de finns registrerade och lagrade i vår hjärna. De kan plockas fram igen? De kan plockas fram om vi till exempel vistas i återvänd till en barndomsmiljö. Det behöver inte vara en traumatisk händelse, men vi återvänder till en barndomsmiljö och vi får se ett hus, en trädgård eller någonting sånt där. Vi får ledtrådar och då kan vi helt plötsligt bli medveten om att det där är ett minne som jag aldrig har tänkt på. Om vi håller oss till just de här bortträngda minnen av sexuella övergrepp. Germund Hässlöv, du är universitetslektor i neurovetenskap i Lund. Jag är inte riktigt säker på att jag vet exakt vad det innebär, men du är hjärnforskare och populariserar det lite grann. Tror du på bortträngda minnen i den betydelse som det har framkommit i de här filmerna? Nej, det gör jag inte, men som Sven-Åke Kristiansson säger, man ska vara noga med definitionerna här, och jag menar att det finns ganska många fenomen som lite grann liknar det de här människorna gör gällande. Komma tillbaka 10, 20, 30 år senare kanske. Den här teorin har lagt grunden för en miljardindustri i USA med terapeuter, terapiformer, rader av böcker, tv-program och till och med långfilmer har gjorts utifrån detta. Nu har också en motrörelse bildats som menar att i de flesta fall så handlar det här om konstruerade minnen. Man menar att det är terapeuterna som bär ansvaret, att det handlar om ett slags hysteri. Frågan är allvarlig. Människor som utsätts för sexuella övergrepp får djupa ärr i själen. De som blir oskyldigt anklagade likaså. Vi har visat två långa dokumentärfilmer, amerikanska sådana, om det här fenomenet bortträngda minnen. Och vi ska nu följa upp filmerna med en svensk diskussion. Först några citat ur dokumentären. The recovery therapist tends to view problems in terms of a presumed history of abuse. And so by looking for abuse, expecting to find abuse, it's no surprise when they uncover abuse. I think it was psychologist Abraham Maslow who once said that if the only tool that you have is a hammer, then everything around you begins to look like a nail. I didn't have any memories until I was over 60 years old. I didn't have any memories until both of my parents died. And they were so powerful. My father started molesting me when I was an infant, and he stopped
when I don't even know when he stopped. The abuse was extreme. I was physically beaten. Both my mother and my father molested me sexually. I was put into a wooden box that was a punishment. Therapists believe these stories because they are taught to believe philosophically, therapeutically, that in order to help your patient, you have to believe them. He sent me out to prostitution when I was about 8 or 9. And so what we find out is that as the person becomes increasingly immersed in the belief system that abuse happened, and then with each subsequent session, they're encouraged to recover more detail and more detail and more detail. And now the therapist is getting immersed more deeply in the beliefs too, at which point it's hard to tell who's hypnotizing who at this point. Now we watch the allegations week by week grow. And grow and grow. So what might have started out as a simple experience of sexual abuse, by weeks later, it's satanic ritual abuse. Our dad killed the pizza delivery guy and made us eat his gallbladder, and the stories just get more and more bizarre. What I've been remembering is a lot of torture by my mother and my grandmother and two uncles. Det är kopplat till den psykoanalytiska teorin. Och många tänker då på det här fenomenet att blockera bort och sen återhämta utifrån den teorin. Va? Men det finns ju begrepp som dissociation, att man separerar ut och håller ifrån sig händelser. Det kan vara mer eller mindre aktivt, så att säga. Va? Och det var det jag talade om inledningsvis. Ge ett exempel. I den första filmen så är det en flicka som mamman pratar med. Hon undrar vad hon har haft för sig med pappan här, och flickan berättar om ett sexuellt övergrepp. Mamman pratar med pappan, han bekräftar vad flickan har sagt. Och sen så bestämmer sig mamman att det här ska hon inte prata med flickan mer om, utan om hon så att säga lägger locket på så kommer det här säkert att försvinna. Och man kan tänka sig att den här flickan, hon tänker inte på den här händelsen kanske så mycket, utan håller den ifrån sig då, va? Och sen så långt senare i livet så konfronteras hon med information relaterat till den här händelsen, och då minns hon det här plötsligt. Jag ser inte det som ett så väldigt konstigt, men vi vet ju inte, vi kan ju inte forskningsmässigt veta hur mycket hade hon tänkt på det där eller inte. Men de som hävdar förekomsten av de här bortträngda minnena, de brukar ju tala i termer som att det ligger lagrat någonstans i kroppen, det finns i våra celler, och plötsligt så finns det bara där väldigt tydligt. Ja, det fanns en terapivariant så som gick in på det, och det tyckte jag lät konstigt, utan att minnen kan ju ta sig i olika uttryck. Va? Jag har nämnt kroppsminnen. Det är inte så att vi bara enkom har kroppsminnen för en händelse, utan vi kan tänka på eller representera den här händelsen på olika sätt via våra känslor, kroppsliga yttringar och så vidare. Va? Men det betyder inte att alla de här är bortträngda, utan man kanske håller dem ifrån sig. Man vill inte prata om det. Mm. Och jag är svårt att studera det här. Jag menar, det finns ju andra fenomen, kopplingen mellan stark känslomässig stress och minne, som vi kan studera och få fram orsakssamband emellan. Va? Bevisa att ju starkare stress, desto bättre minne. Det här är väl ett riktigt stort problem för alla minnesforskare som ska titta på sånt som hände för länge sedan. Jag menar, hur skiljer du ett äkta minne från ett falskt minne? Hur vet du vad som är sant eller fel? Det är svårt, va? Vi får tala om sannolikheter helt enkelt. Vi får titta på hur den här personen minns. Vi får titta på symptombild. Vad finns det för andra yttringar som skulle kunna kopplas till den här typen av minnen och så vidare. Va? Mm. Ja, men Teslo, du håller inte med om den här bilden, vet jag sen tidigare. Ja, alltså både ja och nej. Man, det är klart att jag har också sagt att man kan hålla saker ifrån sig. Att man tänker inte på saker som är obehagliga. Men det är en väldig skillnad mellan att förtränga eller borttränga så att man inte vet om det. Alltså många av de fall det här gäller, det är ju människor som då påstår sig ha varit våldtagna mer eller mindre regelbundet varje vecka i flera års tid. Eller bevittnat att pappa har mördat någon. Och det är en kolossal skillnad på det och på de här lite mera bagatell.